Ja, det låter ju fint. Börja på bekant att fötta på. Ja, vi ska vi stänga här. Hej och välkommen pojkar. Ja, tack för det. Hon har hunnit käkat. Nej. Nej. Har ni någon koll på det? Någonstans. Strax ovanpå fäll. Kolgården va? Kolgården Vilhelmina. Ja. Ja, precis. Så har vi sovit natt. Då ska vi starta resan idag då. Riktiga resan, om man säger. Den har vi varit med på låtsas. Då har vi tänkt oss att vi skulle åka... Var ska vi någonstans då? Du som har en GPS-P. Ringfjäll. Ringfjäll, ja. Och i Saxnäs, tror vi, i alla fall. Och fina stugor. Och hem i ägarparet, han tyckte vi skulle åka över sjönan istället, för det gick en led där och det har ju inte vi sett någonstans. Men det gick 150 där, sa han. Jaha, ja, då är vi i Vilhelmina. Och det är en solig måndag morgon. 18 mars. Stugan är här, vi har bott i där nere. Vi sitter i sjön här ute. Solen, gnistrande vitt. Har du ordnat till sig? Ja. Har du ordnat till sig? Nej. Jag måste nå ut på leden ifrån varför. Har du så vi kan åka ut på leden? Ja. Nej, börja kör då. Kör så vi kommer ut på leden. Stanna där. Jag stannar när vi kommer på leden. Ja. Måste ska jag åka upp där vi har ledrutten lagd? Är det där du vill att du ska stanna? Jag vet inte. Alltså, jag vill att vi är ute på leden riktigt där vi ska vara. Ja. Ska jag åka till leden på isen här först då? Bara. Nej, åk upp på där rutten, på, där rutten är. Åk upp så du kommer till. Ja. Så vi är på rätt väg. Så får jag se vad som händer. Mm. Nu ska vi vara på leden. Ja. Och så kör. Får inte någonting. Jag får inte upp. Nej. Får du karta då? Ja, Glenn. Håller maskinen igång? Nej, det ska jag väl inte säga. Utan, men då måste jag dra upp den här knappen. Ja. Och trycka på den här. Antingen är det där hela halvhuset det satt där. Ja, nu tänkte inte jag på skoten, eller? Nu tänkte jag på faxen, ja. På? Faxen. Kommer inte ut en pappersremsa här med jämna mellanrum som du river av och läser? Det vet jag inte. Jo, det gör det. Ja. Det låter fint det. Annars är det bra. Ja. Mm. Om inte det vore för den där jävla faxen. Ja. Men du vet att jag har gått ifrån det här. Jag får ju mejl hela tiden. Det kommer upp en symbol här. Jaha, vad är det för någonting? Mail? Mail? Ja, är det något nytt? Ja, det är, man kan säga att det kommer inte på papper utan det kommer på skrift. Jaha, åh jävlar. Kanske man skulle prova någon gång. Det tycker jag inte du ska göra. Nej. Det är lite avancerat. Jaha, ja, just jag förstår. Nu ska vi se vad Ove kommer och säger.
fram på spåret där vi skulle vara. Och ja. Så det var ju bra. En fin åkning. Fint. Ja. Ja, jättefint. Vilken början, nu kan det bara bli sämre. Mm. Nice indeed. 9,2 km ska ju svänga vänster. Ja, fast jag vet inte hur det stämmer. Det kommer någon ledkorsning före det. Och, ja. Och där bär det mer rakt fram då, så det kan ju stämma i och för sig. Ja. Och vi får inte stanna och grilla förrän så passera en bit över hälften. Jag har gjort 55, 56 nästan. Mm. Ja, vad var det, 13 va? 12 och 6 eller något sånt där. Jag har passerat en bil då, så ja. Är det lovligt. Jag har inga grillkåter märkta här. Det är en fin kåta där borta. Ja, du kan ta en liten bit. Oh, tack. Bussfors var det. Bussfors. Saxnäs 15. Gittsjön 6. Vilhelmina 79. Där kommer vi ifrån. Och sen har vi Borgafjäll 24. Åt det hållet. Där bortifrån kom vi. Åker norrut uppenbarligen. Solen är i ryggen. Men vilka vidder. Otroligt. Då titta vad det var för temperatur. Hur många grader är det nu? Det sitter till nästa gång. Det lossnar. Mm. Ja. Lär jag ha en större box. Nej, det blir ju ny skoter och ny box. Det var ju lätt summering det av läget. Det var rätt summering. Ja. Ja, upp på fjällen var det jävligt blåsigt. Här nere drar det väl lite grann bara. Ja, då blir vi bättre med vinden. Ja. Inte pappa växa. Möttan växa. Ja, då har vi lunchat i Saxnäs. Motsatta sidan sjön. Och runt hörnet där har vi Saxnäs. Och det är inte så stort, sägs det. Jaha, ja. Då har vi en bit kvar till Klimpfjäll bara. Hur långt står det på skylten då? 16 kilometer. Och Saxnäs 18. Då blir det 34 km mellan Saxnäs och Klimpfjäll då. Stilla va? Vilken dag. Bedårande. Solsken och nu har vinden försvunnit helt och hållet också. Otroligt skönt. Klimpfjäll, Saxnäs. Ja, här har vi Klimpfjällsgården. Strålande sol. Vi checkar in oss här. 14.00. 14.08. Det är bra tid på dagen. Nu ska jag åka ner till kompisarna på isen. Jaha Magnus, ska du berätta var vi är någonstans?
Nu är vi i Kultje. Ja. Hur har dagen varit då? Ja, det är kanonleder och fint strålande sol. Det är ja. Ungefär som nu om du vrider kameran och talar. Ja. Då ska jag börja göra det. Du då, PO? Helt överallt dag. Ja, härligt att höra, tycker jag. Och det ser ut som att vi har ett bra boende igen. Det lilla jag har sett där inne i varje fall. Ja. Ja. Då är vi i Klimpfjäll och så här ser stugan ut invändigt. Jättefint här också.